Du fick jag mig i nacken så dör du, du vet ju vad. Ditt lilla... Ditt helvete slutet där. Fan, du fick jag mig i nacken. Så? Jag slickade överallt, utom nacken. Nej, det är mitt hår! Vad fan håller du på med? Åh! Jag var tvungen att säga nötta! Jag är inte så bra.